fotbollsproffset. Jag måste köra i här för ryggen, så jag hoppar upp och trampar trämcykel. Jag trampar ryggen här. Har du varit på massage idag eller? Ja, jag fick massage tidigare idag, men så sa han hoppa upp på trampcykel. Kanske inte kan vara med på träningen på torsdag. Nej, jag tror vi får se, läget är ostabilt. Jag kan inte svara. Aktuell inför matchen på söndag då? Det beror på. Ja, match kan man alltid spela. Fan, skål på det. Skål. Mm. Sara och en ketchup som ger lite lagom hett.